Hugo Wikström, Big Aqua. Majoriteten av all fisk som äts i Sverige importeras. Endast 3% produceras här hemma. Orsaken till den låga inhemska produktionen är att odlingar har förknippats med miljöbelastning, vilket har hämmat expansionen av näringen. Big Aqua kopplar nu ihop en modern landbaserad fiskodling med en befintlig biorening hos ett pappersbruk. Vi skapar en symbios mellan dessa två där spillvärmen från bruket och spillnäringen från fiskodlingen blir resurser. Alltså en gemensam process som är hållbar, resurseffektiv och lönsam och som kan lägga grunden för en ny nationell miljardindustri. För att möta framtidens utmaningar inom livsmedelsförsörjningen är vi tvungna att tänka nytt. Ta vara på vad som finns och göra saker och ting så effektivt och hållbart som möjligt. Just nu arbetar vi med att slutföra finansieringen av vår första pilotanläggning.